Nu går vi till de här snygga målen vi har hittat hittills i SHL. Här kommer ju kandidat nummer 2. Och det är jag som har valt ut när Leksand vände ut och in på HV71s försvar med ett riktigt fint mål av Lukas Elvenes. Kolla här, en klassisk ryssväng upp till back. Ta bort hela försvaret och här kommer det. Ja. Ah, vad säger vi? Ja, det första jag tänker på är målgesten. Tänk vad... Vilka, ja, men alltså, skala den bort den, det gillar ja, okay. inte målgesten. Jag säger bara, men just det kunde ha varit en 10-poängskasse om det bara var liksom en gammal sån här... Var det Ralf Edström näve upp eller något sånt där. Men det är klart att det är en snygg kasse. Absolut, jag ger mig.